25, då krisade jag och tänkte att nu börjar jag bli gammal. Och då börjar jag tänka på pensionen. Men ändå kom den här hiphopvågen och fick mig att bränna pengar på helt onödiga limiterade sneakers. Vad säger du om det, Anita? Du nickar så här. Vad säger du om kopplingen? Han springer och ska vara Puff Daddy här. Ja, men alltså, vi ser ju påverkan här direkt. Mm. Och sen så ser vi också komplexiteten i det här. För att det här med att man skulle vara mindre vetande för att man blir påverkad av det, det stämmer ju inte.